göra här under den här stunden, det är att göra några små inspel som handlar om vad vi måste sluta göra. Jag tycker att det är väldigt stor eller väldigt hög tid att vi slutar prata om olika distributionsformer. Och jag skulle också vilja vara lite provokativ när det gäller begreppet flexibelt, för det finns också samma problematik inbyggt i det. Vi pratar väldigt mycket om distans eller nätbaserat eller flexibelt i relation till det fysiska lärandet. Och det är ganska, ofta ganska oreflekterat språkbruk som gör också att vi hamnar i positioneringar och att det här är ofta ett hinder för utvecklingen, den pedagogiska utvecklingen utav de här miljöerna. Det är framförallt två problem som jag upplever som står i vägen för en reflekterad och funktionell användning av digitala medier idag i en pedagogisk praktik. Jag vill gärna prata om våra pedagogiska praktiker. Alltså det menar jag, de situationer som vi är inbegripna i när vi har ett klart och uttalat syfte att föra eller hjälpa andra till någon form av utveckling eller lärande. Så att de här minuterna räcker till en överflygning och några inspel, tänker jag mig. Det finns ingen. Men först, vem är jag som säger så? 1977 började jag som cirkelledare på Forsbacka bruk i Gästrikland i engelska tillsammans med några pensionärer och några kvinnor. Sedan dess är det en lång resa. Jag är idag lektor i pedagogik vid Linnéuniversitetet med inriktning mot digitala medier och lärande. Jag har varit där och i denna sfär i 15 år med att utveckla och forska kring nätbaserat lärande. Min avhandling som finns här i mitten, den handlar om studenters meningsskapande i nätbaserade miljöer. Meningsskapande som en orientering och en riktning och en vilja att följa och ge sig i kast med en utbildningssituation. Jag har också varit projektledare för ett EU-projekt som hette Webmentor mellan 2001 och 2005. Där vårt syfte var att försöka hitta de här förändrade villkoren för lärande på nätet. Vad består de i och hur kunde man utveckla ett teoretiskt ramverk för detta? Idag är jag inbegripen i en hel del kompetensutveckling kring lärcentra och sådana sammanhang som ni ser här. Jag har varit ensamutvärderare åt Högskolan i Dalarna när det gäller deras långa distansprogram, sjuksköterskeutbildning och lärarutbildning via nätet. Och med den bakgrunden då så vill jag lyfta några frågor tillsammans med er. Och jag tänker att det första hindret som vi kanske tror att vi har kommit förbi, det är den här instrumentella tekniksynen som fortfarande smyger sig in i vårt språkbruk och i såna här miljöer. Och med en instrumentell tekniksyn så menar jag att vi tillskriver tekniken vissa magiska egenskaper. Och det beror också mycket på att pedagogiken abdikerade under 80-talet. Och det blev ju den här success- och effektivitetsdiskurserna som fick råda när det gällde tekniken. Att vissa saker ska hända bara för att vi använder tekniken. Vi pratar om interaktiva medier, vi pratar om sociala medier. Och de är inte interaktiva eller sociala i sig, utan det är vi människor och den användning som vi skapar kring dem som gör det här. Det här är bara ett exempel på en sån modell där man kan se den här instrumentella synen. Även om den nu kanske inte står för det, så uttrycks det så i språkbruket där technology acts, technology allows och så vidare. Och det är ju inte det handlar om, utan det är vad vi gör med den som medverkar till detta. Så den här instrumentella tekniksynen, den är den ena delen som smyger sig på och som också gör att vi ofta då hamnar i det här polariseringen, för det är fortfarande en polarisering. Är du en sån som gillar teknik, stöder lärande miljöer, eller är du en sån som inte gillar det? Och det är precis det inte handlar om. Det handlar om att vi ska förhålla oss till det. För det finns här, det kan vara jättebra resurser om vi använder det genomtänkt, om vi utgår från den pedagogiska praktik som vi har. Men det handlar inte om att gilla eller inte gilla. Det handlar om att skaffa sig kunskaper om hur människors kommunikation, meningsskapande och villkor för möten förändras i relation till det här. Det handlar om att vara genomtänkt när det gäller vad vill jag åstadkomma med mina deltagare eller studenter och så vidare. Så vad det istället handlar om är väldigt, väldigt mycket, det är inte en progression, det här är inte bara för att vi använder tekniken mer och mer så ska vi liksom glida in det här, i det här, utan det handlar om vår kunskapssyn väldigt mycket. Och då ska jag bara väldigt snabbt illustrera det, väldigt schematiskt. Men om man tänker sig att man har en konservativ kunskapssyn där man ser kunskap som någonting som kan paketeras och som finns i böcker eller andra former, då kommer
lärandefrågor kring tekniken att handla om hur långt, hur brett, hur fort, hur mycket, hur läckert. Alltså paketeringsfrågor. Hur får vi det här konceptet, det här innehållet, den här kunskapen från ett ställe till ett annat? Vi kan ha en pragmatisk kunskapssyn, och då pratar vi kanske ofta om digitala medier som verktyg som kan åstadkomma saker. Men här smyger sig också en hel del av den här instrumentella tekniksynen in. Vi kan ha ett kritiskt perspektiv som handlar om att vi vill avslöja maktmönster eller annat i samhället. Och då kanske de här användningen av digitala medierna mera börjar likna de här övre delarna i den här SAMR-modellen som jag visade nyss. Där vi har liksom, och sen det slutliga då, den radikala kunskapssynen som har varit möjlig, och då man då använder sociala medier för att förändra maktstrukturer eller andra förhållanden i samhället. Men kunskapssynen spelar en stor roll för hur vi kommer att använda digitala medier för lärande. Och därmed så är jag inne lite på mitt forskningsintresse. Och den här bilden är det tänkt ska illustrera den här jämförelsen, det här andra problemet som jag menar finns. När vi hela tiden gör den här jämförelsen mellan distributionsformer. Och nu kommer jag att använda alla benämningar, men jag menar nätbaserat, distans eller webbaserat och så vidare finns där borta. Och sen har vi då jämförelsen med det fysiska mötet. Och det som är problematiskt, jag som har studerat teorier kring lärande i de här miljöerna under ganska lång tid, ser ju att den här teoribildningen, de handlar hela tiden på att överbygga den här distansen mellan den lärande och läraren. Och då kan ju bara det nätbaserade, det flexibla eller distansutbildningen som bäst bli som det fysiska mötet. Och vad säger det oss? Inte så mycket. För vi vet ingenting om de processer som ligger i det fysiska mötet. Och jag har många kollegor som säger, ja men Linda, jag vill inte använda tekniken. Jag värnar det fysiska mötet. Och vad använder vi det till då, säger jag? Använder vi det på bästa sätt? Vet vi vilket som är det fysiska mötets inneboende kvaliteter som vi ska bygga på? Här handlar det nu om överföring från en till många till exempel. Och vad jag vill göra då, det är att jag vill förändra det här fokuset. Så att från att se det fysiska mötet som en norm, där allting annat bara kan bli kompenserande, till att ta utgångspunkt i den pedagogiska praktiken och diskutera hur vi oavsett var vi befinner oss, utifrån det vi ska göra och de människor som är engagerade i de här processerna, strävar efter deras meningsskapande i relation till ett innehåll. Så att man vill ta sig an en kurs eller en utbildning eller en lärosituation. Och då blir det alltså de sociala och kunskapsbyggande processerna som kommer i fokus. Där digitala medier har så mycket att tillföra när vi tittar på vårt uppdrag. Tillsammans med en kollega som heter Alistair Creelman, som kanske några av er har råkat på i olika sammanhang, så gjorde jag en genomlysning av all distansverksamhet och nätbaserad verksamhet vid Linnéuniversitetet under förra året på uppdrag av ledningen och rektor. Och redan där i formuleringen av uppdraget så ser man att man på ledningsnivå har väldigt oklara kunskaper och begrepp kring de här bitarna. Det stod till exempel att vi vill göra en genomlysning av distansverksamheten därför att den har markant sämre genomströmning. Och det visar sig ganska snart att så är inte fallet. Utan det är en uppfattning som man har. Och då blir det också så att i såna här hårda tider med neddragningar i helårsprestationer och så vidare, då är det de här lite suspekta utbildningarna som ryker. För att man inbyggt i hela situationen är att det här är en slags B-utbildningsform. Men när vi tittade då på de här alla utbildningarna så hittade vi de här siffrorna. Och då undrar jag om det är någon av er som... Det finns en nationell siffra här, vet ni vilken det är? Var den, i alla fall 2010 eller 11, 11 är nog, i Högskoleverkets rapport. Den nationella genomsnittliga genomströmningen på nätbaserade utbildningar. På Linnéuniversitetet så ligger vi på 58%, något bättre. Men vi har alltså en spänning
i program, nätbaserade program, som har relativt lika innehåll. Samma organisatoriska och administrativa förutsättningar har en spänning på mellan 40% och 95% i genomströmning. Där ligger den pedagogiska praktiken och vad vi gör i den pedagogiska praktiken. Och då blir det ointressant många gånger att diskutera de här små förändringarna som vi kan göra i administrativa och organisatoriska förändringar. Vad jag gjorde då, det var att jag tog ut de här variablerna som ledningen var intresserad av att jämföra kurser med lärcentra, med program, med enstaka kurser och så vidare. Och så lyfte vi ut 14 kurser. Och så gjorde jag en pedagogisk analys utav dem som var baserat då på vissa teoretiska utgångspunkter som handlade om vad som behövs. Och jag tänkte prata mer om det eftermiddag på de här workshopparna. Då tänkte jag utgå från vilka kriterier som jag hade för den här analysen och hur vi kan sätta dem i arbete, eller hur ni kan sätta dem i arbete i den pedagogiska praktik som ni är involverade i. Men vad som framgick då som jag tror att Stellan också var inne på, det var att det fanns ett oerhört starkt textberoende i de här kurserna. Man radar pdf-filer på varandra som ett innehåll. Och det finns också en överambition, för vi lärare är ju väldigt ambitiösa och välförberedda. Och så lägger man upp ett innehåll. Man lägger upp alla pdf-filer på rad, vilket gör att man får oerhört statiska miljöer. Det händer ingenting på nätet. Ska vi skapa dynamiska och aktiva sammanhang som folk väljer att ta del av, så måste det ju hända någonting där. Så att man hela tiden behöver gå in och kolla, förändras de här miljöerna eller inte? Och det såg jag väldigt lite av, måste jag säga då. Och sen en annan stor brist. Det är det här att vi är dåliga på att skapa struktur i form av någon form av överblick för studenter att se vad är det som förväntas av mig. Vad är det för processer jag går in i? Var ligger arbetsinsatsen någonstans? Hur kan jag planera in det här i mina liv? Verkar det här intressant? Och sådana här saker som för mig är en självklarhet. Studiehandledning eller studieguide, vad man kallar det. Där jag låter mina studenter se vad som händer vecka för vecka så här. En av 14 kurser hade en studiehandledning. Nu säger inte jag att man behöver ett textdokument som talar om vad en kurs innehåller. Det här kan man göra i det digitala gränssnittet. I form av block eller färger eller på något sätt. Alltså det är bara er kreativitet som sätter gränserna. Så det behöver inte vara det här. Men studenter behöver mentala bilder. De behöver se vad som förväntas av dem och så vidare. Och det är vi ganska dåliga på att använda den digitala tekniken till att ge. Det var också väldigt mycket baserat på osynliga individuella processer där studenterna eller deltagarna sitter på sin egen kammare. Och min forskning har ju handlat väldigt mycket om hur betydelsefullt det sociala pratet är för kunskapsutvecklingen. Där jag gör länkar mellan det sociala pratet och visar hur det påverkar kunskapsbyggande i nätbaserade miljöer till exempel. Där man kan se kopplingar. Och då menar inte jag att man måste bygga på grupparbeten, utan man kan utnyttja sig av det sociala kittet även under perioder när deltagare jobbar med individuella uppgifter. Någonting som också var väldigt tydligt var hur få samtida inslag, det som man brukar kalla för synkron kommunikation då, som användes. Man behöver ju inte träffas fysiskt, men man kan träffas samtidigt för att utnyttja en del av de här styrkorna med det fysiska mötet. Det här med associationer, bygga på varandra, bolla, veta att alla håller på med samma sak så man kan skicka frågor och så vidare. Och av den anledningen är det också viktigt att göra deltagare synliga för varandra. Vad är det för processer man håller på med? Vad är det för frågor man bollar med? Jag sitter inte ensam. Så vad vi behöver då, det är också kunskaper om vad som händer när vi går in i de här miljöerna. Oavsett om de är nätbaserade eller om det är en vanlig fysisk pedagogisk praktik, men med hjälp av digitala medier. Så tänkte jag lyfta tre viktiga teoribildningar som är viktiga att ta med sig. Och det första är det här, vad innebär det här? Att vi istället för att
interagera med varandra här och nu går till en fördröjning i kommunikationen. För det blir någonting annat. Tankar och tal görs tillgängliga för reflektion. Det är andra typer av människor, andra intressen som kommer i spel och som gör sig hörda och så vidare. Så det här finns det teoribildning om, som är viktigt att ha koll på. Vi har naturligtvis det här med multimodalitet. Nu erbjuds vi ju massor med andra sätt att föra över och signalera och kommunicera mening. Genom ljud och bild och rörelse, konceptkartor eller vad det nu kan vara för någonting. Som kan bidra till människors förståelse och meningsskapande. Istället för det linjära textbaserade. Som är så vanligt fortfarande i de här miljöerna. Och så vill jag prata lite om begreppet pedagogisk närhet. Theory of transactional distance. Den har några år på nacken. Den är användbar även i en sån här situation. Det kan vara oceaner av avstånd mellan oss som deltagare i det här rummet. Det behöver inte vara någon pedagogisk närhet. Och hur kan man överbygga det? Som en enkel relation mellan tre strukturer som jag bara tänker snudda vid. Det första då, det här med förskjutningen. När vi är vana vid att vara närvarande här, interagera med varandra och vara engagerade i tal, kommer då att representeras av närvaro. Jag syns inte om jag inte går in i de här miljöerna. Jag måste lämna elektroniska avtryck. Hur blir jag någon? Hur skapar jag en identitet? Och det här har jag tittat då på i under 18 veckor, hur studenter gör det här. Och varför det är då så viktigt också att ha kvar det här sociala kittet, för det ligger en massa saker här. Och vad jag då får göra är att jag får reflektera i interaktion istället. Jag kan sova på saken, jag kan kolla mina fakta, jag kan testa med någon annan innan jag trycker på knappen och så vidare. Och man reflekterar ofta i skrivandet, vilket gör att mina tankar blir ett objekt. Jag plockar ur dem i mitt huvud, jag gör dem till ett objekt och därmed blir de också föremål för min egen tanke och min egen analys. Och så kan jag gå vidare i mina pedagogiska, i min utveckling. Nu har jag hängt upp så här, tror jag. Ja, vad jag skulle komma till var bara en snabb, men det är ni så medvetna om det här med andra modaliteter och hur text bygger på en linjär logik. Men det är ju alltid någon annans logik. Det är någon annan som har skrivit fram den här logiken, den här berättelsen, den här framställningen om ett innehåll. Medan då andra medier bygger på andra logiker, till exempel spatiala logiker. Vårt språk är uppbyggt så att ordens ordning bestämmer om det är en fråga eller ett påstående eller en provokation eller vad det nu är för någonting. Medan bilderna då kan signalera helt andra saker. Om jag vill uttrycka det här Kalmar i en kustnära stad så kan jag välja att låta era associationer gå till det historiska Kalmar och dess betydelse. Eller så som kanske kommunstyrelsen vill framställa det, som en modern och kustnära stad. Eller som en idyll för familjer. Och den tredje teoribildningen då handlar om den här relationen som jag menar, som är en liten smidig teori som man kan ha i fickan. Där man ska fundera över relationen mellan struktur, autonomi och interaktion när det gäller nätbaserade miljöer eller pedagogiska situationer överhuvudtaget. Där kan man kan se det här som en triangel. Att två av de här benen behöver vara representerade. Om vi har utbildningar med väldigt låg interaktionsgrad, då kräver det att deltagarna har väldigt hög motivation och hög självständighet, hög autonomi. Och också att strukturen är väldigt tydlig. Vilket också betyder att man kan kompensera. Har man då deltagare med låg motivation så kan man genom att öka interaktionen och delaktigheten och göra strukturen väldigt tydlig få dem högmotiverade. Så de tre behöver man ha koll på. Jag kan visa er bara en jättesnabb bild som jag gjorde i en tidig studie för länge sedan när jag tittade på längre distansutbildningar vid dåvarande Växjö universitet. Där man ser genomströmningen på två dåvarande institutioner. Där institutionen för vårdvetenskap har en väldigt hög interaktionsgrad. Medan institutionen för matematik och systemvetenskap hade en massa kurser. Hade tekniken, kunde det här, paketerade dem digitalt, la ut dem på nätet. Och får en genomströmning på under 50%. Det finns ingen kommunikation, bara individuella osynliga processer. Och då krävs det alltså jättehög motivation eller autonomi, självständighet hos deltagarna.
Så om jag ska sammanfatta det då som en framgångsrecept för genomströmning med god kvalitet, för det är ju det som är det viktiga här, så är det att vi ska designa för socialt och kognitivt samspel. Och att det faktiskt är deltagarna som ska utnyttja tekniken och inte vi. Vi ska inte luras in i de här fällorna med allt för mycket öppna lärresurser. Vi måste fundera över vad de bidrar med och hur vår pedagogiska grundsyn när det gäller kontextualitet och sånt här fungerar då. Och vad vi lägger vår tid på. Vem ska lägga tid på med tekniken? Vi är inne i en situation nu när fler människor är inne i utbildning under längre tid med, lägre, med sämre förutsättningar. Och de studerar, deras insats är inte så stor i veckorna. Och då kan vi alltså använda tekniken här för att sätta igång processer och göra våra deltagare och studenter aktiva. Och vi vet idag att det är brister i det sociala samtalet som orsakar fler avhopp än vad brister och problem med tekniken gör.